بوك تو خمسة عشر فمتون فمتون الثمار والمواد الغذائية فركتر وليفس ميدل فركتر وليفس ميدل معي حبة فراولة Jag har en jordgubbe. Jag har en jordgubbe. My habbette kiwi och kymma Jag har en kiwi och en melon. Jag har en kiwi och en melon. My burtukala wahabat habbette grapefruit. Jag har en apelsin och en grapefrukt. Jag har en apelsin och en grapefrukt. Jag har ett äpple och en mango. Jag har ett äpple och en mango. Jag har en banan och en ananas. Jag har en banan och en ananas. Jag gör, en Jag gör en fruktsallad. Jag äter ett rostat bröd. Jag äter ett rostat bröd. Jag äter ett rostat bröd med smör. Jag äter ett rostat bröd med smör. Jag äter ett rostat bröd med smör och marmelad. Jag äter ett rostat bröd med smör och marmelad. Jag äter sandwich. Jag äter en smurgos Jag äter en smurgos Anna äter sandowich smörgås med Jag äter en smurgos med margarin. Jag äter en smurgos med margarin. Anna äter sandowich smörgås med jag äter en smörgås med margarin och tomat. Jag äter en smörgås med margarin och tomat. Vi behöver bröd och ris. Vi behöver fisk och biffar. Vi behöver fisk och biffar. Vi behöver pizza och spaghetti. Vi behöver pizza och spaghetti. Behöver pizza och spaghetti. Vad behöver vi mer? Vad behöver vi mer? Vi behöver morötter och tomater för soppan. Vi behöver morötter och tomater för soppan. Var finns en stormarknad? الرجاء الذهاب الى www.book2.de لمطالعه الكتب مع الدروس الصوتيه